Hej och välkomna till Uppfinnarfyllets experiment. Idag ska jag visa experimentet magiskt vatten. Och till det experimentet behöver man ett fat, ett värmeljus, tändstickor, färgat vatten och en karaff. Ja, då kör jag igång. Och jag börjar med att hälla ungefär 1 deciliter vatten på fatet. Sådär. Och sen tar jag värmeljuset och ställer i vattnet på fatet och så tänder jag ljuset. Och eftersom man använder eld ska ni be en vuxen hjälpa er. Och när värmeljuset har börjat brinna ordentligt så tar jag karaffen och vänder den upp och ner. Och sen för jag långsamt ner den över ljuset. Det är då det magiska sker. Nu ska vi se vad som händer. Ljuset slocknar sakta. Och vattnet stiger i karaffen. Ja, och hur fungerar det här experimentet nu då? Jo, det fungerar så här att när man stänger in ljuset under karaffen så förbrukas syret väldigt snabbt i karaffen för att eld behöver syre för att kunna brinna. Men i karaffen finns inte så mycket syre så ljuset slocknar väldigt snabbt. Och när ljuset slocknar blir det ett tomrum i karaffen. Och vattnet sugs upp i karaffen för att fylla det här tomrummet. Så fungerar det. Det var inte magi utan bara vetenskap. Tack för mig allihopa. Och vi ses igen med ännu ett experiment.